Hej allesammans och välkomna till dagens video. Idag så ska vi prata om 10 stycken grejer som jag önskar att jag inte hade köpt. Och det är en jätterolig video att göra, men också ett otroligt negativ video. Så lova att lämna en liten kommentar här nere i kommentarsfält om det är någonting som ni har handlat som ni definitivt ångrar att ni spenderade era pengar på. Den här videon är också i reklamsamarbete tillsammans med Glossybox. För er som inte vet vad Glossybox är, så är Glossybox en prenumerationstjänst där du varje månad får hem en liten söt, vanligtvis rosa låda med minst 5 stycken produkter där värdet är minst 500 kronor men oftast mycket mer, som till exempel månadens box är värd hela 650 kronor. Det här är julboxen och tillsammans med Glossybox så har jag fått ett erbjudande på den ordinarie månadsboxen, alltså prenumerationstjänstboxen, och den här special edition julboxen har jag ett erbjudande att ni kan få för 449 kronor. Jag vet också att koden som ni ser här i bild nu, den funkar också på deras adventskalender. Och jag har ju öppnat deras adventskalender på min YouTube-kanal. Och jag älskade den, jag tycker det var en jättetrevlig adventskalender. Och den kan man få till ett ännu bättre pris just nu. Jag lämnar all exakt information så att ni inte missar någonting, samt länkar, koden igen och allting, precis här under i beskrivningen om ni vill liksom läsa lite extra eller kika in och så. Men jag tänkte att jag skulle visa er supersnabbt innehållet i den här Surprise Me, alltså julboxen ifrån Glossybox. För det första så är den ju så himla fin. Den är blå, den är lite så här swirly swirly marble. Den kommer alltid med en liten glossy magazine som jag faktiskt tidigare varit med om. Med i, inte om. Och i den här nu då, nu kommer en spoiler för er som inte vill se innehållet. Den här månaden så får man en Bio Effect Imprinting Hydrogel Mask. Superlyxigt och härligt märke. Man får en full storlek från Huda Beauty, de här är så bra. Det här är matte och metal melted shadows. Och vi har fått en jättefin färg som jag inte kan läsa. Det är faux fur och bamboo hoops. Så det är liksom en matt sida och en skimrig sida. De är jättefina. Vi har en jättefin läppprodukt från Clarins. Det är deras lip mousse. Nej. Lip milky mousse. Och jag har flera färger av de här också, jättefina. Min favoritprodukt är från Löwengrip. Är det här av alla Löwengrips produkter, tycker jag att den här är absolut bäst. Det är deras Skin Reboot Cleansing Oil. Ta bort all typ av makeup. Rengör huden jättefin. Jag älskar den. Vi har också ett helt nytt produkt för mig. Det här är från Josefin, så har vi fått deras Do You Natural Flawless Liquid Highlighter i Glamorously Healthy. Superkul. Sedan har vi också en superpoppis produkt, det var jättesvårt att säga, försök att säga det, superpoppis produkt ifrån James Reed, och det är alltså en spray mist som är brun utan sol. Vi har också fått en av mina absoluta favoritprodukter. Det här är Work Blush Stick ifrån Milk, och det här är numera den storleken som säljs, så det är alltså en full size det också. Och sen sist men absolut inte minst så har vi Peter Thomas Roth, deras potenta vitamin C-serum. Och det här är ingen dålig box alltså, wow, det är verkligen, det här måste vara en av de bästa tycker jag, limited edition boxarna som vi har sett ifrån Glossybox. Men vill ni höra mer om innehållet, produkterna, värdet etc, kika på länken här nere. Och som sagt, kom ihåg min kod för att handla den här och den ordinarie boxen för 449. Och som sagt, lägger ni adventskalendern i samma varukorg som en prenumeration eller julbox, så får ni ett superbra pris på adventskalendern också. Men nu tycker jag att vi skippar Glossybox snacket och hoppar in i 10 produkter som jag önskar att jag inte hade spenderat mina pengar på. Okej, vi ska hoppa rakt in i den stora bomben och jag har lagt dem i en liten påse. Det här är all hudvård ifrån Kaya Skin. Och det finns egentligen 2 anledningar till det här. Jag var inte mentalt redo att recensera någonting mer Kaya efter katastrofen med adventskalendern. Och dammet är här, jag orkar helt enkelt inte. Jag köpte de här grejerna, testade dem på kameran, vi pratade om produkterna och det kommer en så jävla våg av dåligt liksom, dålig, bad vibes helt enkelt med Kaya Skin. För er som inte har sett den videon så länkar jag den här nere. Men de har alltså släppt massor av olika hudvård. Jag har testat den en hel del. Jag tycker inte att det är någonting speciellt. Jag tycker inte att det är någonting, de är inte nödvändigtvis dåliga. Absolut inte. Men det är inte heller någonting speciellt. Så jag ångrar faktiskt att jag har lagt så otroligt mycket pengar på Kaya Skin, och jag vet att ni väntar på en recension och jag kanske gör det, men jag tror inte att jag orkar, jag tror inte att jag är där mentalt innan min semester, och jag åker ju på semester i
andra veckan i december. Och när vi kommer hem så kanske jag gör någon typ av recension. Men just nu känner jag bara, jag ångrar verkligen att jag spenderade pengarna på det här. Och det kan jag liksom inte, jag kan inte ursäkta mig själv. Super sorry, vad ska jag nu ställa den här monstret till det? Så Kaya Skin, it's a pass for me. En sak som jag ångrar att jag köpte, det är Kylie Cosmetics, alltså liquid lipstick. Varför? Jag gjorde en full testa Kylie Cosmetics när Kylie Cosmetics släpptes i Sverige. Like, holy shit. Det här är så uttorkande och så, alltså jag kan inte förstå det. Färgen är väldigt, väldigt fin. Jag har använt den här 2 eller 3 gånger till efter videon för att jag verkligen ville se, men alltså det dödar mina läppar. Jag förstår inte att vi hade liquid lipstick på oss så mycket som vi hade det på oss i liksom typ, jag vet inte, 5 år. Man bara, why did we hate our lips? Hur kunde jag som ändå har så mycket problem med så här eksem och sånt, hur kunde jag ha ett mattflytande läppstift? I don't understand. Som ni kommer se på kanalen snart så gör jag en full recension på Kylie Skin. Och jag önskar nog, eller önskar att jag inte skulle ha lagt de pengarna överhuvudtaget på Kylie Cosmetics, för det var inte för mig. Och det kommer jag prata om i den videon. Men jag ångrar verkligen det här liquid lipsticket alltså. Det kunde jag väl ha berättat. Den här trodde jag att jag skulle älska. Det här är en trio ifrån Anastasia Beverly Hills. Det är Anastasia Beverly Hills Norvina Collection, deras Electric Pink Yellow Lime Cake Liner. Men alltså nej. Jag har den här i flera varianter. Jag köpte den här när de hade typ ett erbjudande på sån här eyeliner. Nu tog jag bara en som var i skåpet, men jag köpte exakt den här också för att jag tänkte ha en i mitt typ så här Halloween kit och ett typ i mitt vanliga. Och det här är då den från min vanliga som jag knappt har kunnat använda för att jag drar mig alltid åt mina, jag tog fram några bara för att det här är några av de nya färgerna, men jag drar mig alltid åt powerlinerna istället ifrån Gloss Gods. Och det handlar egentligen inte om att Anastasias är dålig. Jag bara alltid väljer mina Gloss Gods framför. Tycker de sitter bättre och de är lättare att jobba med. Och de här finns ju numera i massor av färger. Det här är några av deras nya som är typ splittade. Alltså där det är 2 färger i varje som ni kanske ser. Medan, och sen har de ju jättemånga pastellfärger och allt möjligt. Men det här är liksom inte, nej men nej. Jag föll aldrig för de här. Jag trodde att jag skulle älska dem så mycket för att Anastasia är ett av mina favoritmärken. But this is just not it. Alltså jag skulle inte ha spenderat mina pengar. För de här är inte billiga. Inte ens jag som köpte de här när det var något typ av erbjudanden har fått pengar ut från den här. Så att, I don't know. Jag har en till hudvårdsprodukt. Vad fan är det här för jävla monster som Pixie har släppt? Det här är 2 av 3 eller 4. Jag har fått de här i PR efteråt. De här 2 tubbarna som jag öppnade har jag betalat för själv, köpt dem själv. Och holy shit. Alltså problemet med de här är egentligen inte att de är dåliga. Problemet är att hur ska en frisk människa göra slut på 300 ml ansiktsmask utan att den här blir dålig? Jag älskar konceptet med att det är en spatel här på sidan som man bara kan använda. Jag älskar, tycker typ att de är jättesöta, jättegulliga. Men de är inte alltså för det första så är det typ ingen skillnad. Jag märker inte om jag gör den här. Det finns en som heter Milky också som står i mitt kylskåp. Jag märker typ inte någon skillnad på dem. Jag vet inte om jag märker någon skillnad överhuvudtaget. De är väldigt kylande och avpumpade om du har haft dem i kylskåpet. Därav att jag har Milky i mitt kylskåp. Men alltså, det här blir bara fjantigt liksom. 300 ml ansiktsmask, for what? Jag tycker som sagt inte heller att de gör speciellt mycket. Jag tycker inte heller typ att, nej men alltså, I don't understand. Med det sagt, de luktar jättegott. Och det är också ett problem med Pixie som jag ska prata om faktiskt med en till Pixie-produkt. Så vi ska verkligen draga Pixie idag. Det är att jag förstår inte hur man kan lägga så mycket doft i en sån här produkt. Alltså, det är så mycket doft i den här. Jag kan inte, I can't even alltså. Det är så himla mycket doft. Och I don't know alltså. Och det är samma problem med den här som är Pixies Makeup Fixing Mist. Jag testade den här nyligen i en video. Jag är inte ens säker på att ni har sett den videon än. Det kommer i så fall. Och jag tycker, alltså jag gillar allting som har med produkten att göra. Jag gillar, om ni ser vad fin misten är. Jag gillar hur den applicerar på ansiktet. Jag gillar hur den sitter. Jag gillar hur den fäster min makeup. Men den är så jävla parfymerad. Alltså, jag har haft den här på mig några dagar och Fredrik har på riktigt stappat mig hemma och bara, gud vad har du för ros parfym på dig? Jag bara, no one,
I don't wear rose perfume. Och han bara, jo. Och sen så efter en stund han bara, nej men det kanske var något annat. Så kom han tillbaka, han bara, hela du luktar ros. Så jag kan liksom inte med det här. Plus att min hud fixar inte så här mycket eteriska oljor som Pixi har i sina produkter. Vilket är så jävla tråkigt. För jag tycker genuint jättebra om Pixis produkter. De har så mycket bra. Men de är så himla parfymerade. So I just can't. We can't be friends. I'm sorry. I am sorry. Den här är bara rakt upp och ner dålig. Den här köpte jag för att jag tänkte att det kunde vara en check palett. Att du vet, rekommendera en stor färgglad palett för någon som inte vill spendera så mycket pengar etc. Och den funkar. Men alltså den är pudrig i F. Det här är, jag kanske ska berätta det, Think Big Eye Palette ifrån Lyko. Det här är absolut inte den värsta färgglada paletten som jag har testat i mitt liv. Men de är otroligt pudriga. Alltså otroligt pudriga, det bara flyger pigment. Och de försvinner liksom, du ser om jag gör så här så försvinner de, de hamnar ingenstans. Och de är väldigt väldigt pudriga och de ger inte jättemycket kick up på ögonen. Med det sagt så finns det definitivt tillfällen när man gillar det här lite mjukare och så. Men ska jag ha den här typen av färg på ögonen, då vill jag att det ska, I want it to pop. Jag vill att det ska vara så här. Ska jag ha blått så ska jag ha blått liksom. Jag vill inte ha en chalky blå. Förstår ni vad jag menar då? Tanken är jättefin och de skimrarna är helt okej. Okay. Alltså det måste jag säga. Men kolla här, nu bara drog jag den här. Jag skulle göra flera men så att ni vet. Den skippar liksom. Och det blir liksom inte så jättemycket som händer. Och ibland så vill man bara ha det så. Det ska vara snällt och lättsamt och sådär. Men inte med de här färgerna. Då tar jag hellre brunt. Hellre brunt än en mesig färg. And I don't like that. Det här gör ont i min själ att prata om. Ni vet hur mycket jag älskar Milk. Ni vet hur mycket jag älskar Milks Hydro Grip. Alltså my god. I really do. Men alltså. Milk Makeups Hydro Grip Eye Primer. Fuck me vad den här är dålig. Alltså den här är så jävla dålig. Och jag är typ chockad för att jag trodde liksom att det här skulle bli min nya jam. Och jag vet inte om jag använder den fel. Men alltså den här greppar inte min ögonskugga överhuvudtaget. Den är helt genomskinlig. Den är lätt att applicera allting men det händer ingenting. Jag hade lika bra kunnat skippa ögonskuggsbas. Det jag har använt den till och faktiskt tycker om ganska mycket, det är att använda den under ögonen som typ en liten extra fuktbas under concealer. Men som ögonskuggsbas, I don't fucking get it. I don't understand. Och det säger inte jag lightly. Alltså jag älskar ju Milk. Och Hydra Grippen är ju den primer som jag lätt har pratat mest om sista året. Jag älskar den. Jag tycker den är helt fantastisk med den här alltså. Like I am hella disappointed. Jag förstår inte. Jag har inget greppande i den här. Det är bara som en mjuk silikonyta typ. I don't get it. Så den här kommer jag typ aldrig använda igen. För jag, alltså då kan jag lika bra vara utan. Den gör liksom ingenting. Jag tycker att den ger lite extra fukt möjligtvis. Men då skippar jag hellre ögonskuggsprimern och tar en extra ögonkräm. Like I don't understand. Oh, de här testade jag på min Instagram. Ni som vet, ni vet. Den ligger i mitt flöde på Instagram. Det här är vattenaktiverade. Jag la en på golvet. Det här är vattenaktiverade lösögonfransar ifrån Ardell. Och här undrar jag vad i helvete man tänkte. Hur kom de här, jag köpte alla tre, eller alla fyra till och med tror jag, som fanns på Lyko, som jag tror fanns i Sverige. Jag hittade inga andra för att jag bara, wow, det här är så grymt, och du vet, lite vatten on the go. Vilken jävla mess. My god, men det värsta är att det är ett så pass tjockt lager lim på själva det här som ska vattenaktivera då, att det blir forever en glipa mellan. Och det handlar ingenting om att de inte är nära nog och sånt, jag kan liksom inte lägga dem närmare. För att limmet är som en tjock rand. Och jag kan inte beskriva det nog utan att, alltså jag visar det i den videon när jag testar på Instagram. Men alltså den är, it's fucking weird man. Alltså det är så himla konstigt. Alltså det är en så konstig produkt. Jag förstår ingenting. Och ja nej, jag förstår ingenting. Jag vet inte hur jag ska förklara den här produkten bättre för jag förstår ingenting. Hela den här produkten är ett mysterium för mig. Hur kom den här igenom liksom kvalitetskollen i företaget? Och vem är den riktad till? Jättemånga är typ såhär, ah men de som inte gillar lim och så. Men det blir ju fortfarande ett lim. Det är bara det att limmet är vattenaktiverat. Det här är liksom inget, I don't understand. I really don't understand alltså. Jag förstår inte.
Oh, alltså, jag är så... Westman Atelier är ett riktigt lyxmärke. Och det är ett fint, härligt lyxmärke. Men det är liksom inte för mig. Det här är deras Superloaded Tinted Highlight. Alltså den här är helt vansinnigt fin. Alla produkter är typ i kräm. Jag har contour stick och rouge och så. Och de är så himla fina. Gud vad det kliar här. Oh, alltså de här är så himla fina. Men det är ju inte för mig. Westman Atelier är liksom, jag spenderade på typ så här 5000 spänn. Fattar ni hur mycket pengar det är? Och det spenderar jag på ett märke, du vet, som jag vet inte är för mig. Men jag var så jävla nyfiken. Det här märket är ju för människor som är så här: jag vill ha en perfekt bas tills jobbet, skolan, jag vill att det ska gå fort. Jag vill att det ändå ska kännas lyxigt och väldigt härligt, men alltså det är inte för mig. It's just not for me. Men det är så att jag älskar kontorsticket. Det skulle jag betala för de pengarna vilken dag som helst. Men resten av grejerna från Westman Atelier, I just won't. Det är bara, på mig är det waste of money. Så att jag tror att i min nästa declutter så ska jag rensa ut dem och fråga typ om mina systrar och så, som är mer en vardagssminkare om man säger, skulle gilla de här mer än vad jag gör. För att jag kommer liksom inte använda dem. De ligger bara och blir gamla och de var så dyra, vilket gör mig jätteledsen. Såklart. Det här är också en produkt, den sista produkten vi ska prata om är också en produkt som jag inte har lagt ut video än på. Den kommer kanske nästa vecka. Och jag pratar om den lite fort, ni kommer få se den här videon. Det här är Physicians Formula, deras Matte Monoi Butter Eyeliner. Och jag skrek direkt bara, men shit, butter eyeliner, det kan inte sluta bra. Det kan inte sluta bra, men vet ni vad? Det var inte det som var problemet. Den satt jättefint och den var jättelätt att jobba med. Men den är så jävla bred. Jag kan inte göra små linjer med den här än som jag skulle försöka liksom. Och det stör mig. Och det är slutet på mitt TED-talk. Jag vet inte vad mer jag ska säga om den. Den är bara så jävla bred. Och resten är nice. Hade bara applikatorn varit lite bättre så hade det kunnat vara en riktigt bra dip eyeliner. Så det är min, vad ska man säga, 10 produkter som jag önskar att jag inte hade köpt. Använd min kod för att kolla in julboxen och prenumerera på Glossybox. Det är en jätterolig tjänst. Det är jättekul att få hem produkter varje månad för en väldigt billig peng. Ja, jag gillar det verkligen. Och kika in på adventskalender tycker jag. Det är en av få kvar som verkligen är bra. Jag tyckte om innehållet jättemycket just för att det är ett väldigt mixat innehåll. Det är ett väldigt såhär, det är mycket smink, det är mycket fullstorlekar och det är jättekul. Så det är definitivt en bra kalender, speciellt till det priset. Så kika in det och sen så syns vi igen snart. Tack så jättemycket Glossybox för att ni sponsrar dagens video. Hejdå!